Om de här två linjerna är parallella så är då lutningen för den ena linjen L1 multiplicerat med lutningen för den andra linjen L2 lika med minus 1. Det här kan vi skriva som K1 gånger K2 är lika med minus 1. Så om vi tänker oss den här figuren då den här linjen då L1 i figuren har lutningen K är lika med 0,5. Då kan vi ju kalla om vi har lutningen L1 då kan vi ju kalla den här, det här K-värdet för K1. Så att då har jag värdet för K1 som är 0,5. Och så ska jag multiplicera med någon lutning för den andra linjen då. Och produkten ska bli minus 1. Så det jag gör då är att jag dividerar båda sidor med K1. Så Då får du att lutningen för den andra linjen är kvoten av minus 1 dividerat med K1. Och K1 var då 0,5 så då får du alltså 1 dividerat med 0,5. Och Att dividera med 0,5 är detsamma som att multiplicera med 2. minus Så 1 gånger 2 är lika med minus 2. Så svar. Lutningen. På linjen L2 är K lika med minus 2. Sådär.